boken och biljetter. Ja. Då kan du scanna där nere. Jag shoppar lite. Vi ska shoppa, ja. Okej. Okay. Men då är det bara på bil då man tar. Hej, hej. Två vuxen och tre barn. Ja, du kan ta det där, ja. Och så ska man kunna blanda gamla i barnen. 14, 12 och 8. Ja. Två vuxna och tre barn. Ska det gå? Två vuxna och tre barn. Ja. Ja. Har vi det här? Jag får ju öppna och se vad det är. Ja, men ingen så... Vi ska köra gången. Nej, det är bara kemilabbet. Då ska man gå dit en kvart innan och få en bricka. Okej, eftersom det är begränsat antal där, 20 platser. Men det är det. Allt annat som har varit dyrt. Tack så mycket. Tack för hearingen. Tack så mycket. Hej. Skriva ner det mycket rättare sätt med papper och allt möjligt. Förr i tiden var det inte så. Så att vi har faktiskt numera förlorat förmågan att minnas saker lika bra. Och det är det som det här temat då för den här guiden kommer handla om. Vi ska försöka lära oss att minnas. Precis. Hjärnan har ändrat sig. Men så är det hjärnan själv då. Ja, det här ska representera hjärnan för, eller som fanns för 30 000 år sedan. När man gick ut med hubbaklubben och så bodde i grotten kanske. Som träklubba. Och så här ser hjärnan ut då, idag. Alltså hjärnan som du och jag har. Precis likadant som för 30 år sedan. Den har inte utvecklats ett skvatt, va? Den ser precis likadant ut. Men vi har blivit sämre på att minnas. Här har vi då. Det var där.
vi gå till nästa? Runt omkring i utställningen, det här på grund av brandsäkerheten. Man kan istället ställa sin barnvagn på barnvagnsparkeringen på våning 1. Barnvagnar som ändå står i utställningen kommer att flyttas. Det är det.
Thank you.
Oh.